Kära bedjare i Norden 714, jag har den stora glädjen att kunna annonsera nu vår efterlängtade konferens i Oslo i Norge. Den som vi har kallat för När lejonet ryter. Den kommer att äga rum på Möllergata 28 i centrala Oslo den 12 till 14 november. Så se till att boka den här helgen nu och att ni kan ta er till Oslo. Det är öppet nu från de nordiska länderna att resa in i Norge. Så vi är så tacksamma för den här möjligheten att äntligen kunna ha den här konferensen. Man brukar säga att den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Och vi tror att Herren har haft sin plan med i det här. Så vi ser fram emot den här konferensen nu med väldigt stor förväntan. Temat är ju hämtat ifrån Amos kapitel 3. Jag ska läsa vers 7 och 8. Ty Herren gör ingenting utan att ha uppenbarat sin hemlighet för sina tjänare profeterna. När lejonet ryter, vem skulle då inte frukta? När Herren talar, vem skulle då inte profetera? Ja, det är ju så att under årtionden så har profet efter profet talat om en mäktig väckelse ifrån Nordens länder som kommer att sprida sig ner över Europa tillbaka till Jerusalem. Och vi tror att Herren menar det han säger och kommer att uppfylla det han har sagt. Det var ju så Herren kallade mig till bönetjänst i oktober 1977, då han talade så skakande till mig: jag kommer att sända en väckelse som kommer att bli mycket större än den ni någonsin sett tidigare i hela historien. Men det kommer enbart att ske i samma utsträckning som ni, alltså min församling, Herrens församling, ber fram det här. Och så hörde jag orden sannerligen: Herren gör alls ingenting utom genom bön. Det är nämligen så att det profetiska ordet, det behöver vi ta ansvar för i bön. Och nu har vi bett lång tid. I årtionden är det många som har bett för den här väckelsen och väntat på den. Och vi startade ju den här bönerörelsen Norden 714, som från början hette Sverige 714, för 3 år sedan drygt, snart 4 år sedan nu, i januari 2018. För att vi ska få se den här väckelsen gå i fullbordan. Och det Gud har talat till oss om nu väldigt tydligt är att den här väckelsen, den kommer. Men den kommer att ske i samband med stora skakningar och omvälvningar. Det här med corona är bara en början på detta, vänner. Det kommer att innebära mycket lidanden, mycket utav svårigheter som kommer att drabba våra länder i Norden på grund av att vi har vänt Gud ryggen. Men i sin nåd så vill Gud föra oss tillbaka till honom, och det kan han inte göra utan att han väcker oss även genom sina domar. Ett bibelord som Herren har talat till mig om under de senaste veckorna är ifrån Jesaja 26. Jag ska läsa här vers 8-10, och Herren har bekräftat det här också till flera utav oss. Inte minst vill jag nämna en sameprofet som har talat om det här under de senare åren, och som den här väckelsen som kommer ifrån allra yttersta Norden och sprider sig ner över Skandinavien och Nordens länder och sedan ner över Europa, att den kommer att ske i samband med mycket stor nöd. Det kommer att kräva mycket tårar att föda fram den här väckelsen, och vi befinner oss i slutstadiet nu. Jag känner en sådan förväntan i slutstadiet utav födsloprocessen för den här väckelsen. Men jag ska läsa de här orden nu ifrån Jesaja 26, från vers 8. Ja, på dina domars väg, Herre, väntar vi dig. Till ditt namn och ditt pris står vår själs längtan. Min själ längtar efter dig om natten. Ja, anden i mig söker dig. Och lyssna här. Ty när dina domar drabbar jorden, lär sig världens invånare rättfärdighet. När den ogudaktige får nåd, lär han sig inte rättfärdighet.
I det land där rätt skulle råda handlar han orätt. Han ser inte Herrens höghet. Så här har vi från Guds ord att ibland måste Gud sända sina straffdomar för att vi ska kunna vakna upp och vända om till honom. Och det är vad vi upplever att Herrens ande säger väldigt tydligt till oss. Och därför så måste vi börja förbereda oss nu på de tider som kommer. Förbereda oss för väckelse, men också förbereda oss för svårigheter, även lidande och förföljelse och till och med martyrskap. Det är vad Gud har talat om. Sötebrödsdagarna är över, mina vänner. Och nu kallar vi er att komma samman på Möllergata 28 i Oslo i Norge, ifrån hela Skandinavien men framförallt ifrån Norge, för att vi ska ropa till Herren, söka hans ansikte, höra honom tala till oss och tändas utav andens eld med nådens och bönens ande över våra liv som aldrig någonsin förr, att ge oss hän till den här, till bön för den här väckelsen som Gud har utlovat. Den kommer att komma. Den kommer inte att utebli. Vi har Guds ord på detta. Jag vill läsa i Uppenbarelsebokens 7:e kapitel. När det här står så tydligt ifrån vers 9. Därefter såg jag och se en stor skara som ingen kunde räkna. Av alla folkslag och stammar och länder och språk. Det stod inför tronen och inför lammet klädda i vita kläder med palmblad i händerna. Och senare så får Johannes frågan, eller han frågar, vilka är de här som står klädda i vita kläder? Och då får han till svar, dessa är det som kommer ur den stora nöden. Och de har tvättat sina kläder och gjort dem vita i lammets blod. Den yttersta tiden kommer att vara en tid av skörd för Guds rike som aldrig förr. Gud har ett syfte och en plan med de domar som kommer att gå fram över jorden. Och vi är inne i den födsloprocessen nu för dessa födslovåndor som kommer också att innebära att stora skaror kommer att vända sig till Gud. Och det är dags för oss att vi är redo för detta. Så den här bönekonferensen nu i Oslo kommer att vara väldigt, väldigt viktig. Det är ju så att hela Skandinaviens karta liknar ett lejon faktiskt på språng ner över Europa. Framfötterna på lejonet finns i Sverige och det var ju där vi startade den här bönerörelsen. Bakbenen, de starka bakbenen som ger kraft i språnget, de finns i Finland och det var det vi upplevde under vår nordiska bönekonferens i Helsingfors förra året, att Gud talade till oss om att det finns en speciell styrka hos förebedjarna i Finland. Men då sa också Herren att lejonet håller nu på att resa sig och det kommer snart att börja ryta. Eller som man säger på norska, bröla. Och det är dags nu att Herren kommer att släppa lös sin röst över Nordens länder till att väcka upp Guds folk och till att tala ut ett budskap för att vända Guds folk tillbaka till honom så att syndare kan bli frälsta. Vi är inne i den här processen nu, vänner. Och det är så högaktuellt. Så kom med till den här konferensen. Information finns på vår hemsida norden714.com. Du behöver föranmäla dig för att vara med på den här konferensen. Det är viktigt därför att det finns begränsat utrymme i konferenslokalen. Och vi tror att den kommer att fyllas till sista plats. Så all den informationen finns på vår hemsida norden714.com. Det kommer talare från hela Norden och även från USA och Holland. Vi kommer att knyta an nu till Europa i den här rörelsen. För jag upplever att det växer i styrka och kraft. Så tack till dig som är med och beder. Vi ber att du ska bli tänd som aldrig förr i den här konferensen. Naturligtvis så planerar vi också att sända det här på livestreaming ut över hela världen. Men ingenting går upp mot att vara på plats. Därför att det är där själva
födslokraften i den här konferensen kommer att finnas när vi kommer samman i den heliga andes kraft i Jesu välsignade namn, namnet över alla andra namn, för att bana väg för väckelse, för att vi ska få se Guds ande bryta igenom i våra nordiska länder så som Gud har talat så många gånger om. Vi är nära nu, vänner. Välkomna till den här konferensen i Oslo 12-14 november 2021, när lejonet ryter. Gud välsigne dig.